Hej allesammans, just nu befinner vi på Arlanda och nu är vi på väg till Moskva tillsammans med min man och Basic Element, så häng med! Случае разграничивации кабины, кислородной маски выбрасываются автоматически из верхних панелей. Nu är vi äntligen framme i Moskva, så nu ska vi jättekul se hur Moskva ser ut. Jag har varit här en gång tidigare, men den här gången ska vi ha lite mer upplevelse. Så det är nästan kanon, och nu är vi framme. Så häng med! Och det är fantastiskt, kolla vilket jävla drinkbord tycker jag säga. Jag har massa bärs, champagne, det är sprit. Det är allt här. Så att det här kommer att bli skitbra. Och nu ska vi jättekul att se deras gig. All right, ladies and gentlemen. Thank you very much for having Basic Element here today. Live and direct from Sweden. We flow with the SAS Airways and the Aeroflot. I think we a little bit to know. Threaded our lives. So what we want you to do right now, we want you to raise your hands to the air and nu är Moskvas flygplats och nu ska vi flyga hem till Arlanda, Sverige. Jag har haft jättekul, det var jättekul att få följa med Basic på deras gig och det var fantastiskt roligt att få se hur stora de är här i Ryssland. Det är fantastiskt faktiskt. Ja, så nu ska jag fortsätta dricka min öl. Eftersom jag är lite flygrädd så gillar jag att dricka lite grann innan jag flyger. Så nu ska jag fortsätta med min drink. Spasiba! Äntligen är vi hemma på Arlanda. Det blir så skönt att komma hem.